Ja, Reine Hallqvist som har scoutat England. Vad är din bild av laget? Ett starkt fysiskt lag med bra teknik och snabba spelare. Vad förväntar du för matchbild som England kommer? Vad vill de? Hur vill de få match? Ja, det finns ju två matchbilder. Antingen de vill gå ut och styra matchen eller också kan de backa hem och kontringsspela. De kan både och. Vi får se vad det blir då. Vi förbereder oss på både och. Hur har förberedelserna varit här? Det var ju lite krångligt här med genrepet mot Island och få ut DVD-filmer och se matchen. Hur har det varit? Ja, det är klart att när de har spelat sista genrepet utan att du har en aning egentligen utgångsläget vad det är. Men nu har vi fått lite mer information och så att när matchen startar så har vi nog allt ändå. Har det varit svårt då att scouta dem? Nej, egentligen inte. Det som har varit svårare är ju att de har använt mycket spelare. Det är en ny förbundskapten. Han har verkligen sett till att titta på alla spelare. Så de har haft många spelare. Han har bytt mycket spelsystem och så vidare. Men strukturen i deras spel är ändå samma så att det har egentligen så stor betydelse. Några speciella spelare att se upp med? Ja, de har ju några som kommer från hans landslaget. Var ju Redmond och Ward Prowse för exempel. De har många Chaluba på mitten. De har många bra spelare. Vi får nog se upp lite här och där. Men hur mycket har ni gått igenom dem redan nu eller tar man det imorgon? Eller? Vi har gått igenom alltihopa. Vi hade från början 160 klipp på dem och dem har vi skalat ner så att när vi hade genomgången igår så var vi nere på 14 tror det var. Just att de har varit så stängda säger väl det att de kanske är lite rädda för Sverige. Vi är ju trots allt regerande EM-mästare. Ja, vi tolkar det så ju. Och det säger ju till våra spelare också att de är så jävla rädda som stänger en match och får inte filma ingenting. Så det finns, antingen har de någonting fantastiskt som vi i världen aldrig har sett tidigare eller också är de väldigt rädda. Ja, vi tror nästan på det senare va? Ja, vi tror på det. Tack Reina. Tack så mycket.